Ladda upp inför seriestarten med en greppstrumpa från Skillsocks och känn skillnaden du med. Skillsocks har ett skönt grepp som hjälper dig i sporter där det krävs snabba riktningsförändringar, samtidigt som strumpan är tillverkad i merinoull, ett material med en mängd naturliga fördelar. Just nu får du hela 20% rabatt på Skillsocks med rabattkoden du ser på skärmen. Länk i beskrivningen. Skillsocks. Feel the difference. Make the difference. Direkt förbaskad också på någonting. Här ser vi Gigovic gå fram, säga någonting till Ajesh och då gör Ajesh startar en brottningsmatch helt enkelt. Nej, men jag får en tackling och han säger någonting och säger någonting tillbaka och så hettar det till lite. Inget mer med det. Ganska rörigt efteråt. Ja, nej, men det, så är det ju. Det är en het match och båda lagen vill vinna och sen står alla upp för sina lagkamrater så det blir en klunga där, men det är okej. Oj, den satsningen från Aymar Cher. Och nu blir det fullt. Gruff när Sören Rex kliver in. Tappar det helt. Och tappar det och nu fortsätter spelarna. Och Ekberg får lugna ner det här. Ja, Rex kliver ju in från sidan. Och tar en lång löpning. För att markera mot Aymar Cher som ju varit på Christiansen ett antal gånger. Ekberg dömde frispark för Christiansen. Så det är Norrköpings tur att ropa på straff. Det blir en hörna. Och irriterat mellan De Brito och Björnström. Irritationen ligger väl i att de tycker att De Brito ropar på domaren att det ska vara straff. Eriksson är där också! Jag tror att det var Wotton, men jag ska inte ta hit på det, som också var där och sparkade undan bollen som Eriksson redan har lagt upp för att ta hand om insparken. Men där är det slut! Anders Torstenssons Mjällby håller nollan igen och det är riktigt, riktigt upprörda känslor som ni ser med ett besviket Malmö. Ja. Inför 21. Forceringen som många andra lag har. Kan kolla Ode där. Vad händer här? Det måste ju bli, och det blir Ode, Sebastian Eriksson och Sarfo. Och då är de på. Busch Thor, lagkaptenen, är på Sebastian Eriksson. Så tänder det till med Sören Rix. Och det här blir riktigt eländiga bilder. Så Jesper Arvidsson går in där på Sören Rix också. Och det här är frågan hur domartrion som alla tre är inne på planen för att sära på de hetlevrade fotbollsspelarna i det här läget. Ja, Sebastian Eriksson stoppar Sarfo bryskt och Sarfo reagerar och blir förbannad och drar en knyter näve på Sebastian Eriksson och det blir tumult efteråt. Ja, hela incidenten börjar med att Sebastian Eriksson drar ner Sarfo. Undan sen åt andra hållet. Oh, smäller ordentligt. Det är Martin Olsson som sätter stopp med en riktig tackling. Ja, och det blir oerhört irriterat. Ja, det tar ju bara stopp där för Abdul Razak. Det är lite av en hockeytackling ifrån Martin Olsson. Ja, det blir dubbla gula kort och ett rött då som följd för Martin Olsson. Det blir lite irriterat nu också. Jag håller på att koka över här. När Tocco hamnar i samtal med flera hemmaspelare som reagerar argsint. Man kan ju säga några ord, men herregud, nu är vi uppe i 2 minuter på att spela bra på det här. Gud för båda. Lever. Men de behöver hjälp från Jönköping Södra här. Ser irriterat där nere. Lite onödigt irriterat. Portillo och Jordan Larsson.
verkligen. Och Jonas Eriksson såg ju alltihop. Det är intressant att se hur han löser detta. Ronny Wernmark som assisterar. Rött kort på parti. Ja. In med bollen. Finns många Malmö-spelare där och där kommer bollen! Mattias Ranegi! Och så är det fullt slagsmål, för Malmö-spelarna vill ha snabbt bollen ut igen. För de vill fortsätta, de vill ha 3 poäng. Och Ivan Turina höll i bollen, låg fast i nätet som en fångad fisk. Och det var heta känslor medan Robert Oman... Paulinho och Langer ut i Kamara. Kamara vänder om och då följer Farnerud i duellen, ramlar. Och så blir det heta känslor medan Farnerud och Fjölusson. Och det där är inte slut än. Då måste målvakten Langer ut emellan. Jag tror Alakim vill ha båda killarna till sig. En riktigt, riktigt irriterad matchsituation mellan Alexander Farnerud och Norrköpings mittback Jon Gudnjö Fjölusson. Och det är det som jag har varit inne på, Erik. Det har varit väldigt, väldigt som heta närkamper. Och jag vet inte vad det är med dem och Rossi. Han höll sig ju framme och hade en målchans alldeles nyligen som han kunde ta hand om. Och då kliver Östemirock in och får rött kort. Östemirock tycker att det är dags. Och då är de och tar Rossi upp och springer. Och det här måste jag verkligen ifrågasätta. Det här måste jag verkligen ifrågasätta. Nu är Özcan Melke-Mitchell över och springer in hos Helsingborg. Båset också. Syrianska tycker att man ska spela ut bollen. Men Omotor Jossi kan ju uppenbarligen röra på sig. Han är ju uppe nu. Han är ju uppe på benen, Omotor Jossi. Han flög upp i samma sekund som Özdemirock fick rött kort i den situationen. Och då är publiken nere och slår. Och det var ju precis det här vi inte ville ha. Publiken nere och slår på Helsingborgs avbytarbänk. Nu ta in här då. Ta in här. Hälsa!